Lektion 1. En blandning i beställningar. Hej Elsa, jag insåg precis att jag inte beställde något för mötet. Hej Paul, verkligen. Det är förvånande. Har du glömt att göra din beställning? Jag tror att jag missförstod instruktionerna. Jag trodde att vi skaffade våra egna snacks. Jag förstår. Det är en lätt blandning. Jag ber om ursäkt för förvirringen. Låt mig hjälpa dig att räkna ut det. Tack, jag uppskattar det. Vilka är de bästa alternativen för en grupp? Fingermat är alltid en hit. Kanske några smörgåsar, chips och frukt. Bra idé. De är lätta att dela och kräver inga redskap. Exakt. Dessutom är de snabba att ta tag i under pauser. Vill du att jag ska göra beställningen? Om du kunde, det skulle vara fantastiskt. Självklart ska jag täcka min del. Inga bekymmer. Jag ska se till att få en variation så att alla har något de gillar. Perfekt. Och jag tar med några drinkar att följa med. Låter som en plan. Med snacks och drycker blir mötet mycket roligare. Absolut. Tack för att du hoppade in för att hjälpa mig. Jag är skyldig dig igen. Lektion 2. Planera vårt äventyr. Hej Elsa, har du tänkt på vår kommande resa? Hej Paul, ja. Det är dags att börja arbeta med vår resplan och samla in information. Absolut. Jag tycker att vi borde lista de platser vi vill besöka först. Bra idé. Vad är högst upp på din lista? Jag vill verkligen se de historiska platserna. De har så mycket att erbjuda. Bra val. Jag är glad att utforska den lokala kulturen och köket också. Jag också. Vi bör också titta på alla festivaler som händer under vårt besök. Det är en fantastisk idé. Festivaler kan ge en unik upplevelse. Exakt. Dessutom kan vi planera våra måltider runt de lokala specialiteterna. Jag kan redan tänka mig att prova all utsökt gatamat. Låt oss också kolla om det finns guidade turer. De kan hjälpa oss att lära oss mer om området. Bra tänkande. Jag börjar undersöka online för de bästa alternativen. Perfekt. Och jag kan hantera att hitta boende som passar vår budget. Låter som en plan. Med lagarbete kommer vi att göra denna resa oförglömlig. Jag kan inte vänta. Planering är hälften av det roliga, trots allt. Lektion 3. Utmaningen med hemlöshet. Hej Elsa, har du hört talas om den stigande frågan om hemlöshet i Storbritannien? Hej Paul, ja. Det är oroande att antalet hemlösa familjer har fördubblats sedan 1978. Absolut. Tusentals familjer är hemlösa, och det är ett komplicerat problem. Det är det verkligen. Många faktorer bidrar, till exempel bristen på prisvärda bostäder och jobbinstabilitet. Rätt. Det är hjärtskärande att tänka på barn som växer upp utan ett stabilt hem.
Exakt. Utbildning och hälsa kan också drabbas när familjer möter hemlöshet. Vad som är ännu mer oroande är att många människor inte inser hur utbredd denna fråga är. Det är sant. Medvetenhet är avgörande. Jag tror att samhällsinitiativ kan göra skillnad. Definitivt. Program som ger stöd och resurser kan hjälpa familjer att återfå stabilitet. Volontärarbete kan också öka medvetenheten. Varje liten bit hjälper trots allt. Det är en bra poäng. Vi bör överväga att organisera en lokal insamling för att stödja dessa familjer. Jag älskar den idén. Det kan vara ett roligt sätt att engagera samhället och göra en positiv inverkan. Låt oss brainstorma några aktiviteter. Tillsammans kan vi öka både medvetenheten och medlen. Lektion 4. Mysiga läskrokar. Hej Elsa, jag har precis avslutat en riktigt bra bok. Hej Paul, det är jättebra. Vad är titeln? Det heter Tonight Circus. Historien är så förtrollande och vackert skriven. Jag har hört talas om det. Det handlar om magi, eller hur? Ja, atmosfären är så levande och karaktärerna är otroligt välutvecklade. Låter fängslande. Jag älskar böcker som tar dig till en annan värld. Exakt. Jag tror att du skulle njuta av det. Du borde definitivt läsa det. Jag ska. Och jag måste komma över och uppleva din mysiga vrå någon gång. Du är välkommen när som helst. Det är den perfekta platsen att krypa ihop med en bok och en varm drink. Det låter härligt. Har du några speciella dekorationer i din läshörna? Ja, jag har lagt till älvlampor och några bekväma kuddar. Det känns som en liten fristad. Jag älskar den idén. Belysning kan verkligen sätta stämningen för läsning. Det gör det. Dessutom har jag en liten bokhylla fylld med alla mina favoriter. Ett personligt bibliotek. Det är underbart. Jag kan inte vänta med att se det personligen. Jag ser fram emot det. Vi kan ha en mini-bokklubbsession precis där. Lektion 5. Den färgglada trädgården. Hej Elsa, jag har precis planterat några blommor i min trädgård. Hej Paul, det låter härligt. Vilka färger valde du? Jag planterade röda blommor och de lyser verkligen upp utrymmet. Röda blommor är så levande. Jag älskar hur de sticker ut. Jag håller med. Jag planterade också orange blommor för att skapa en varm kontrast. Det är en fantastisk kombination. Orange blommor kan verkligen lägga till energi till en trädgård. Exakt. Och jag kunde inte motstå att lägga till några blå blommor för en svalare touch. Blå blommor är vackra. De måste skapa en fin balans med de varmare färgerna. Det gör de. Jag planterade också lila blommor. De lägger till en touch av elegans. Wow! Din trädgård låter som en regnbåge. Har du funderat på hur du ska ordna dem? Ja, jag planerar att gruppera färgerna tillsammans för en fantastisk effekt.
Det är en bra idé. Det kommer att bli som ett levande konstverk. Tycker du om trädgårdsarbete ofta? Det gör jag. Det är avkopplande och jag älskar att se allt växa. Jag kan se varför. Trädgårdsskötsel är en så givande hobby. Jag skulle gärna följa med dig någon gång. Du är välkommen när som helst. Vi kan plantera fler blommor tillsammans och njuta av naturen. Lektion 6. Underverk av geotermisk energi. Hej Elsa! Har du någonsin undrat hur geotermisk energi fungerar? Hej Paul, ja. Det är fascinerande hur jorden kan generera energi från sin kärna. Exakt. Lavan värmer ytstenarna, som i sin tur värmer det underjordiska vattnet. Det är fantastiskt. Vad händer med det uppvärmda vattnet? Det uppvärmda vattnet skjuter upp till ytan som ånga eller varmt vatten, som kan användas för energi. Otroligt. Det är som naturens sätt att förse oss med förnybar energi. Rätt. Många platser använder denna energi för uppvärmning och till och med elproduktion. Jag älskar att det är hållbart. Finns det några kända geotermiska platser du känner till? Ja, Yellowstone National Park är en av de mest kända på grund av sina gejsrar. Gejsrar är så fascinerande. De är som naturens vattenfontäner. Exakt. Och de visar hur kraftfull geotermisk energi kan vara. Jag skulle gärna besöka Yellowstone och se gejsrarna personligen en dag. Jag också. Det skulle vara en oförglömlig upplevelse att bevittna naturens kraft på nära håll. Lektion 7. Förstå rättvisa. Hej Elsa! Jag har läst om rättssystemen i engelsktalande länder. Hej Paul, det låter intressant. Vad har du lärt dig hittills? En viktig princip är att en person inte kan hållas kvar av polisen om den personen inte åtalas för ett brott. Det är en grundläggande aspekt av rättvisa. Det säkerställer att alla har rättigheter. Exakt. Denna princip skyddar individer från godtyckligt frihetsberövande. Jag uppskattar hur det betonar rättvisa. Finns det andra viktiga rättigheter i rättssystemet? Ja, det finns rätt till en rättvis rättegång, vilket är avgörande för att rättvisa ska kunna fullgöras. Absolut. En rättvis rättegång möjliggör korrekt försvar och säkerställer opartiskhet. Det gör det verkligen. En annan viktig rättighet är presumtionen om oskuld tills den bevisats skyldig. Det är viktigt. Det flyttar bevisbördan till åtalet, vilket är rättvist. Rätt. Dessa rättigheter är grundläggande för att upprätthålla förtroendet för rättssystemet. Jag håller med. Det är fascinerande hur olika länder tolkar rättvisa. Det är det. Att lära oss om dessa skillnader hjälper oss att uppskatta våra egna rättssystem. Lektion 8. Sträva efter win-win-lösningar. Hej Elsa! Jag tänkte på förhandlingar och om vi alltid ska sträva efter en win-win-situation. Hej Paul, jag tror att vi definitivt borde. Det garanterar långsiktiga relationer och tillfredsställelse.
Exakt. När båda parter känner att de har vunnit något, bygger det förtroende. Förtroende är viktigt i alla relationer, vare sig det är personligt eller professionellt. Rätt. Dessutom leder win-win-resultat ofta till mer kreativa lösningar. Absolut. Samarbete kan ge upphov till nya idéer som gynnar alla inblandade. Har du någonsin varit i en situation där en win-win uppnåddes? Ja, jag förhandlade en gång fram en projektdeadline med en TIA-medlem. Vi diskuterade våra behov och hittade en kompromiss. Det är ett bra exempel. Kompromisser kan vara ett kraftfullt verktyg i förhandlingarna. Definitivt. Det visar att båda sidor är villiga att lyssna och anpassa sig. Jag tycker också att det är viktigt att närma sig förhandlingarna med ett positivt tänkesätt. Jag håller med. En positiv attityd kan påverka resultatet och göra diskussionerna smidigare. Låt oss fortsätta sträva efter win-win-situationer i våra framtida projekt. Det kommer att göra vårt arbete roligare. Lektion 9. Beslutsfattandets etik. Hej Elsa! Jag har funderat på hur vi ska se situationer från fall till fall. Hej Paul, det är vettigt. Det möjliggör mer tankeväckande och nyanserade beslut. Exakt. Med andra ord finns det en stark etisk komponent att tänka på i varje enskilt fall. Rätt. Etik kan vägleda oss i att göra val som är rättvisa och rättvisa. Har du någonsin stött på en situation där etik spelade en avgörande roll? Ja, under ett gruppprojekt var vi tvungna att bestämma hur vi skulle fördela uppgifterna rättvist. Det är ett bra exempel. Att balansera alla styrkor och arbetsbelastning är viktigt. Absolut. Det är viktigt att se till att ingen känner sig överväldigad eller undervärderad. Och det hjälper till att bygga en positiv teamdynamik när alla känner sig inkluderade. Exakt. Etiska överväganden kan öka samarbetet och förtroendet inom ett team. Jag tycker också att det är viktigt att kommunicera öppet om våra beslut. Ja, öppenhet främjar förståelse och respekt bland teammedlemmarna. Låt oss hålla dessa principer i åtanke när vi arbetar med framtida projekt tillsammans. Lektion 10. Glädjen att utforska nya kulturer. Hej Elsa! Har du någonsin tänkt på att resa till olika länder? Hej Paul. Ja, det är något jag alltid har velat göra. Att utforska nya kulturer fascinerar mig. Jag känner på samma sätt. Varje land har sina egna unika traditioner och upplevelser att erbjuda. Exakt. Jag är särskilt intresserad av att prova lokala rätter. Mat är en så viktig del av kulturen. Säkert. Föreställ dig att smaka på autentiska rätter direkt från deras ursprung. Det skulle vara fantastiskt. Jag vet. Jag har alltid velat prova street food i Thailand. Det ser så levande och smakfullt ut. Det låter gott. Jag skulle gärna besöka Italien för dess pasta och gelato. Och vi kan inte glömma den fantastiska arkitekturen och historien i städer som Rom. Absolut.
Att resa gör att vi kan lära oss om historia på ett sätt som böcker inte kan. Det är en bra poäng. Att uppleva en plats från första hand är oförglömligt. Låt oss göra en lista över länder vi vill besöka och börja planera vårt äventyr. Lektion 11. Planera våra resor. Hej Elsa, jag är upphetsad över våra reseplaner. Hej Paul, det är bra att veta. Vad sägs om boendealternativen i dessa länder? Bra fråga. Många platser erbjuder en mängd olika alternativ, från hotell till vandrarhem. Vandrarhem kan vara ett roligt sätt att träffa andra resenärer. Men är de bekväma? Ja, de kan vara det. Många vandrarhem erbjuder nu privata rum och trevliga gemensamma utrymmen. Det låter tilltalande. Vad sägs om lokala pensionat eller rum i privatbostäder? Det är också utmärkta val. Att bo hos lokalbefolkningen kan ge en unik kulturell upplevelse. Absolut. Dessutom får du ofta njuta av hemlagad mat. Exakt. Jag älskar tanken på att fördjupa oss i den lokala livsstilen. Har du kollat om det finns några miljövänliga boenden? Ja, många platser blir mer hållbara, vilket är fantastiskt för miljön. Jag är glad att höra det. Det gör resan mer ansvarsfull och roligare. Låt oss se till att inkludera alternativ som passar vår budget och preferenser. Lektion 12. Etikens framtid. Hej Elsa, jag har funderat på hur politiker ska tala om etikens framtid. Hej Paul, det är ett viktigt ämne. En diskussion om hopp kan inspirera till positiv förändring. Exakt. När ledare diskuterar etiska principer sätter det en vision för ett bättre samhälle. Jag håller med. Det är viktigt för medborgarna att känna sig optimistiska om sina ledares avsikter. Ja, etiskt ledarskap kan främja förtroende och uppmuntra medborgarengagemang. Och att diskutera framtiden hjälper människor att föreställa sig vad som är möjligt. Vad tycker du att de borde fokusera på? Frågor som hållbarhet, social rättvisa och jämställdhet är avgörande för framtiden. Absolut. Dessa ämnen resonerar med många människor och kan förena samhällen. Plus, att ta itu med dessa problem kan hjälpa till att vägleda policyer som gynnar alla. Ja, det är viktigt för politiker att vara transparenta om sina planer och handlingar. Öppenhet bygger trovärdighet och visar att de värdesätter den allmänna opinionen. Jag hoppas att fler ledare anammar detta synsätt. Ett hoppfullt budskap kan förändra liv. Definitivt. Låt oss uppmuntra samtal om etik och hopp i vårt eget samhälle. Lektion 13. Mozarts geni. Hej Elsa, visste du att när Mozart nådde tonåren hade han redan skrivit många symfonier? Hej Paul, det är otroligt. Det är svårt att tro att en så ung kompositör kan skapa så mycket. Rätt. Hans talang var extraordinär och han började komponera när han bara var 5 år gammal. Det är häpnadsväckande.
Vad tror du inspirerade honom i så ung ålder? Jag tror att hans familjs musikaliska bakgrund spelade en enorm roll, särskilt hans far, Leopold. Det är vettigt. Att ha en stödjande miljö kan verkligen vårda talang. Exakt. Mozarts tidiga exponering för musik gjorde det möjligt för hans kreativitet att blomstra. Vilket är ditt favoritverk av Mozart? Jag älskar hans Eine Klein naktmusik. Det är så livligt och glädjande. Det är en klassiker. Jag tycker om hans pianokonserter. De blandar elegans med känslor vackert. Absolut. Det är fantastiskt hur hans musik fortfarande resonerar med människor idag. Ja, Mozarts geni överskrider tiden, vilket gör honom till en tidlös ikon inom klassisk musik. Låt oss lyssna på några av hans verk tillsammans någon gång. Det skulle vara en fantastisk upplevelse. Lektion 14. Äventyr i vildmarken. Hej Elsa! Jag läste precis om hur Kane omedelbart efter hans återkomst gick in i vildmarksområdena runt Georgian Bay. Hej Paul, det låter spännande. Vad letade han efter i de vilda områdena? Han sökte äventyr och inspiration för sin nästa utforskning. Landskapen är hisnande. Jag kan föreställa mig. Sault Ste. Marie och Lake Huron erbjuder en sådan fantastisk naturlig skönhet. Absolut. Blandningen av skog och vatten gör det till en perfekt miljö för utforskning. Har han stött på några utmaningar under sin resa? Ja, att navigera i vildmarken kan vara tufft, särskilt med oförutsägbart väder. Det måste ha testat hans färdigheter. Vilken typ av förberedelser tror du att han gjorde? Han packade troligen viktiga redskap som kartor, matleveranser och verktyg för överlevnad. Smart tänkande. Att ha rätt utrustning kan göra stor skillnad i naturen. Definitivt. Dessutom är det viktigt att förstå det lokala djurlivet för säkerheten. Det är fascinerande hur naturen kan vara både vacker och utmanande. Exakt. Att utforska sådana områden kan fördjupa vår uppskattning för miljön. Lektion 15. Utforska landsbygden. Hej Elsa! Jag planerade precis en resa genom några pittoreska landsbygdsstäder. Hej Paul, det låter otroligt. Jag älskar tanken på att utforska charmiga byar. Exakt. Vi kan fördjupa oss i den lokala kulturen och njuta av hisnande landskap. Vilka städer finns på din lista? Jag funderar på att besöka platser som Bath med sin fantastiska arkitektur och Cotswolds. Bra val. Cotswolds är kända för sina böljande kullar och pittoreska stenstugor. Ja, jag kan redan föreställa mig det vackra landskapet och den fridfulla atmosfären. Och den lokala maten måste vara utsökt. Jag skulle gärna prova traditionella rätter. Absolut. Vi bör leta efter lokala marknader och restauranger från gård till bord. Det låter perfekt. Färska ingredienser gör en måltid så mycket roligare. Plus, vi kunde träffa lokala hantverkare och lära oss om deras hantverk.
Jag älskar den idén. Det är ett underbart sätt att få kontakt med samhället. Låt oss se till att ta massor av bilder för att fånga vårt äventyr. Lektion 16. Fredagsgodis på jobbet. Hej Elsa, hörde du om fredagstraditionen på vårt kontor? Hej Paul. Nej, det har jag inte. Vad är traditionen? På fredags eftermiddagarna gör Sara popcorn till alla. Det låter härligt. Jag kan redan föreställa mig lukten som fyller personalrummet. Det är det bästa sättet att varva ner efter en hektisk vecka. Vi sitter alla tillsammans och njuter av det. Jag älskar det. Det måste skapa en stor känsla av gemenskap bland teamet. Absolut. Det är ett roligt sätt att ansluta och dela berättelser. Har du en favorit popcornsmak? Jag är en stor beundrare av karamellpopcorn. Det är den perfekta blandningen av sött och salt. Jag föredrar klassisk smörpopcorn. Enkelt, men så tillfredsställande. Det är något speciellt med att njuta av en god bit tillsammans i slutet av veckan. Definitivt. Det gör att arbetsplatsen känns mer som en familj. Låt oss se till att tacka Sara för hennes läckra popcorn nästa gång. Lektion 17. Matlagning gjort enkelt. Hej Elsa, jag har experimenterat i köket nyligen. Hej Paul. Det låter spännande. Vad har du gjort? Jag försökte göra hemlagad pizza och det blev jättebra. Det är imponerande. Var det svårt att göra? Inte riktigt. Det är ganska enkelt om du har rätt ingredienser. Det är bra att veta. Vilka pålägg valde du? Jag gick med klassisk pepperoni och färska grönsaker. Det var utsökt. Jag älskar att lägga till svamp och oliver för extra smak. Bra val. Vad sägs om degen? Klarade du det från grunden? Ja, det gjorde jag. Det är förvånansvärt enkelt och det smakar så mycket bättre än köpt i butik. Jag håller med. Färskt det gör stor skillnad. Har du några andra recept du gillar? Jag älskar att göra stirfri. Det är snabbt, hälsosamt och du kan använda vilka grönsaker du har. Låter perfekt för hektiska dagar. Vi borde ha en matlagningskväll tillsammans. Lektion 18. Planera en speciell middag. Hej Elsa, vad sägs om att vi har en speciell middag ikväll? Hej Paul, det låter jättebra. Men vart ska vi gå? Jag tänkte att vi kunde prova den nya italienska restaurangen i centrum. Jag har hört underbara saker om det. Deras pasta ska vara fantastisk. Ja, dessutom har de en mysig atmosfär som är perfekt för en speciell kväll. Det är sant. Jag älskar när restauranger har en varm och inbjudande atmosfär. Ska vi göra en reservation? Jag har hört att det blir upptaget på helgerna. Bra idé. Det är alltid bättre att vara säker än ledsen. Vad ska du beställa?
Jag slits mellan risotto och skaldjurspasta. De låter båda läckra. Tufft val. Jag kanske går för en klassisk margherita-pizza. Du kan aldrig gå fel med det. Absolut. Och vi borde definitivt spara utrymme för efterrätt. Lektion 19. Skatter från thrift-shopping. Hej Elsa. Jag var och shoppade i butik igår och hittade några fantastiska pärlor till mitt hem. Hej Paul. Det låter spännande. Vad hittade du? Jag upptäckte en vacker vintagelampa och några unika tavelramar. Wow, de låter fantastiskt. Vintageartiklar kan verkligen lägga till karaktär i ett utrymme. Exakt. Jag älskar hur varje stycke har sin egen historia. Har du någonsin shoppat sparsamt? Ja, jag älskar det. Jag hittade en gång en fantastisk retrostol som jag fortfarande använder. Det är fantastiskt. Secondhandbutiker kan vara som skattjakter. Absolut. Du vet aldrig vilka dolda skatter du kan avslöja. Jag hittade också några gamla skivor. De har ett så varmt ljud jämfört med digital musik. Det är så sant. Att lyssna på vinyl har en nostalgisk känsla. Vilken är din favoritskiva? Jag hittade en klassiker av The Beatles. Det är en riktig pärla. Du kan inte gå fel med The Beatles. Låt oss planera en second hand butiksresa tillsammans snart. Ja, det skulle vara kul att utforska och se vilka skatter vi kan hitta. Lektion 20. Sushi rolling skiljs. Hej Elsa, jag försökte göra sushi hemma och det var nästan en framgång. Hej Paul, det är jättebra. Vilken del tyckte du var utmanande? Jag behöver mer övning med att rulla sushi ordentligt. Det fortsatte att falla isär. Det är en vanlig fråga. Det krävs lite teknik för att få det helt rätt. Definitivt. Jag tittade på några tutorials, men jag kämpade fortfarande med den rullande delen. Har du provat att använda en bambumatta? Det kan verkligen hjälpa till med formen. Det gjorde jag. Det gjorde skillnad, men jag tror att jag måste vara mer försiktig. Ja, för mycket tryck kan klämma ut allt. Övning gör mäster. Exakt. Jag vill behärska olika typer, som Kaliforniens rullar och nigiri. De är läckra. När du väl har rullat ner kommer du att bli ett sushiproffs. Jag hoppas det. Kanske kan vi ha en sushikväll tillsammans och träna. Det låter som en rolig idé. Vi kan experimentera med olika fyllningar. Ja, låt oss göra det till en god inlärningsupplevelse. Lektion 21. Förutse äventyr. Hej Elsa, jag kan inte vänta på vår kommande resa. Hej Paul. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Vart är du mest upphetsad att åka? Jag ser verkligen fram emot att utforska nationalparkerna. Landskapet kommer att vara hisnande. Absolut. Att vandra genom dessa landskap kommer att vara så uppfriskande.
Och djurlivet. Jag kan inte vänta med att se allt från rådjur till örnar. Ja, att bara vara i naturen kan vara så föringrande. Vilka aktiviteter vill du prova? Jag skulle gärna åka kajak på sjöarna. Det låter som ett så lugnt sätt att njuta av omgivningen. Det låter fredligt. Jag är sugen på att testa lite fotografering medan vi är där. Bra idé. Att fånga dessa ögonblick hjälper oss att komma ihåg resan för alltid. Exakt. Vi bör också planera några roliga kvällsaktiviteter, som stjärnskådning. Ja, natthimlen kommer att vara otrolig där ute, borta från stadens ljus. Låt oss göra en lista över saker vi vill göra och se. Det här äventyret kommer att bli episkt. Definitivt. Jag kan redan känna spänningen byggas upp. Lektion 22. Hitta den perfekta lägenheten. Hej Elsa, jag har letat efter en ny lägenhet och det är ganska en utmaning. Hej Paul, jag kan föreställa mig. Vilka faktorer överväger du? Väl, jag behöver en plats som har tvättmöjligheter eller åtminstone närliggande tvättstugor. Det är en bra poäng. Att tvätta i din byggnad kan spara mycket tid. Exakt. Jag fokuserar också på platsen. Att vara nära till affärer och jobb är viktigt. Ja, bekvämlighet kan göra en enorm skillnad i din dagliga rutin. Hur är det med storleken? Jag letar efter ett sovrum. Jag vill ha tillräckligt med utrymme för att känna mig bekväm utan att bryta budgeten. Det är smart. Att balansera storlek och budget är nyckeln. Har du hittat några bra alternativ? Några. Vissa platser är lite små, men de har bra bekvämligheter. Bekvämligheter kan tillföra värde. Har du funderat på vad du vill ha, som parkering eller ett gym? Ja, jag skulle älska ett gym, men jag kanske måste kompromissa med parkering. Allt handlar om prioriteringar. Fortsätt söka. Rätt plats finns där ute för dig. Tack, Elsa. Jag uppskattar ditt råd. Jag håller dig uppdaterad om min sökning. Lektion 23. Förstå din faktura. Hej Elsa, jag har precis fått min räkning och jag är lite förvirrad över vissa avgifter. Hej Paul. Jag förstår hur det kan vara frustrerande. Vad verkar vara problemet? Väl, din räkning verkar bra nu, men jag märkte ett par oväntade avgifter. Det är definitivt värt att kolla in. Vilken typ av avgifter är de? Det finns en serviceavgift som jag inte kommer ihåg att jag gick med på. Ibland kan dessa avgifter smyga in. Har du funderat på att kontakta kundtjänst? Jag tror att jag kommer att göra det. De borde kunna förklara allt tydligt. Exakt. Det är alltid bäst att klargöra eventuella tvivel. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga. Tack. Jag uppskattar din hjälp. Det är skönt att ha någon att prata med om det. Inga problem. Att förstå räkningar kan vara svårt, särskilt med allt finstilt.
Definitivt. Jag ska se till att läsa allt noggrant nästa gång. Lektion 24. Håll dig aktiv. Hej Elsa, jag har funderat på sätt att hålla mig aktiv den här säsongen. Hej Paul, det är en bra idé. Att vara aktiv är viktigt för vår hälsa. Exakt. Jag funderar på att gå med i en lokal vandringsgrupp för att utforska nya stigar. Det låter fantastiskt. Vandring är ett utmärkt sätt att njuta av naturen medan du tränar. Ja, plus, det är ett perfekt tillfälle att träffa nya människor som älskar naturen. Definitivt. Vad är ditt sista steg innan du går med i gruppen? Jag måste kolla deras schema och se vilka vandringar som passar min tillgänglighet. Det är smart. Att planera framåt gör det lättare att engagera sig. Jag vill också investera i några bra vandringsskor. Komfort är nyckeln. Absolut. Rätt redskap kan göra stor skillnad på långa vandringar. Efter vandring kan jag prova yoga för att förbättra min flexibilitet. Det är ett bra komplement till vandring. Det hjälper till med återhämtning och avkoppling. Ja, jag är upphetsad över dessa aktiviteter. De kommer att hålla mig motiverad och fit. Lektion 25. Planera ett möte. Hej Elsa, jag undrade vilken tid som fungerar för dig att träffas idag. Hej Paul. Vad sägs om att vi träffas klockan 14? Det låter perfekt. Det ger oss tillräckligt med tid att förbereda oss. Exakt. Vi kan ta kaffe och diskutera vårt projekt i en avslappnad miljö. Jag älskar den idén. En avslappnad atmosfär kan väcka mer kreativitet. Absolut. Dessutom är det trevligt att gå bort från våra skrivbord en stund. Rätt. En förändring av landskapet kan verkligen öka vår produktivitet. Och vi kan brainstorma idéer utan distraktioner. Har du specifika ämnen i åtanke? Ja, jag vill fokusera på vår presentation och hur vi engagerar publiken. Jättebra. Jag har några innovativa idéer som jag tror kommer att resonera bra. Jag kan inte vänta med att höra dem. Låt oss göra detta möte så produktivt som möjligt. Definitivt. Jag ser fram emot det. Vi träffas på kaffet vid parken. Perfekt val. Vi ses klockan 14:00.